It's time to begin the K1 Rumble of the Kings Scandinavia. When I say George, you say Scott. George! George! Rumble of the Kings har sedan 2003 producerat ett av världens största kampsportsevent med många miljoner tv-tittare och nästan 100 000 livebesökare. Galans partners och sponsorer når en målgrupp som till 80% består av män i åldrarna 18-45 år. Här kan man exponeras live för 7-10 000 åskådare och ett medieuppbåd bestående av upp till 100 journalister från tv, tidningar, nätverk och specialkanaler från hela världen. Eventet tv-sänds i Europa, Asien, Australien samt USA. Bland annat i marksända, kabel- och satellitsända tv-kanaler samt på ett antal webbplattformar. Matchklippen hamnar sedan på sociala nätverk och sökmotorer som YouTube där de visas under flera år. Klippet från 2010 års match mellan Jörgen Krut och Bob Sapp låg etta i kategorin mest sedda klipp 2 dygn efter galan, medan Mario Sakomikis och Bruno Cavallo hade samlat över 1 miljon tittare 2 dagar efter galan. För den som vill synas för målgruppen på nära håll, i realtid, finns många möjligheter till exponering på olika platser i arenan. Både för en relativt begränsad budget och för en mera offensiv satsning. Man kan exponera sitt varumärke nära all action på mattan, på sidoskydden, handskarna, på skyltar vid ringside eller varför inte på t-shirts och kläder på deltagare och funktionärer. Man kan till och med iscensätta en egen show i ringen. Givetvis kan man också ha egna reklamspottar i sändningen eller på jumbotronen. Mingelavdelningarna med mässmontrar runt om arenan ger fina möjligheter att skapa personliga relationer med besökarna med hjälp av olika aktiviteter. Vi gör reklam här, marknadsför företaget och berättar för folk om kosttillskott och vad det innebär. Varför är du här? Jag är intresserad av kampsport. Kampsport är intressant sport, det är hela kroppen. Från musklerna till huvudet. Det finns så mycket att kolla på här så jag fastnar precis här vid shoppen med handskar och skydd och så vidare. Men vi har inte varit så här så länge så jag tänkte gå ett varv och kolla sen. Men hittills ser det jävligt bra ut. Och för de som håller ännu lite högre profil går det att umgås och dricka champagne med stjärnor, kunder och artister i VIP-avdelningen. Huvudsponsorerna får synas i alla galans egna marknadsföringsaktiviteter som har en budget på runt 1 miljon kronor. Det finns också möjligheter att köpa allt från enkla reklampaket till att döpa hela galan efter det egna företaget. Det finns också en möjlighet att synas med logotyp i programmet, på affischer och stortavlor, liksom på hemsidan och via e-post som går ut till 100 000-tals adresser. Var du vill synas för att få maximal effekt bestämmer du själv. Meddela oss ditt önskemål så ser vi till att du blir nöjd. Ta chansen att stärka dina unika budskap och varumärken på ett event som är just unikt, dynamiskt och internationellt.